Så nu är det utförsbacke så att säga. Kapitel 40 var ju utmaningen. Så i princip så är det ju kapitel 40 är det som är nytt i matematiken och lära sig det och sådär. Men sen kom ju liksom bara tillämpningar på det man liksom gjorde i kapitel 40. Alltså nu blir det ju inte så mycket räkna längre. Utan mer så att säga för tillämpning. Men det är bra. Men vi kan repetera lite. Vågfunktion. För i partikel. Då kan vi skriva det här, va? E upphöjt i kx minus omega t, va? Det har vi sagt tidigare. Man tänker sig en våg då, på samma sätt som i vågrörelse från mekaniken. Va? Det var något kx omega, jag känner igen det här. Va? Och går ju såklart att dela upp det där då. Omega t, va? Sådär, va? Sen har vi rörelsemängd då, för den här fria partikeln då. Mängd fri partikel p h streck k, va? Och energin då, alltså rörelseenergin då, ek och ex ek p kvadrat över 2m, va? Ja, detta ger att energin då, kan ju också uttryckas då, om vi så att säga stoppar in då rörelsemängden som funktion av k då, va? Då får vi h kvadrat k kvadrat över 2m. Det är ju liksom ett uttryck som liksom tenderar att komma tillbaka lite då och två, när man vill uttrycka hur stor rörelseenergin är som funktion av k. Och k i det här vågtalet då. Sen har vi det här med Schrödingers ekvation då, va? Ska vi se. Men se med den då. Ja, vi kan ju först och främst visa det här, va? Om vi deriverar vår vågfunktion, va? Med avseende på x, va? Det här är ju på t, va? Så det har ju en konstant då, va? Då får ju i k andra derivatan, va? Den där i k kommer ju ner två gånger, va? Gånger vågfunktionen, va? Alltså vi är kvar här, va? Igen, va? Det blir gånger det. Så ser andra derivatan ut, va? Ja. Tidsoberoende Schrödingers ekvation. Det här är ju, det där kan ju vara liksom fundersam. Det är så många Schrödingers ekvation, tycker man första gången man håller på med, va? Tidsberoende, tidsoberoende och så vidare, va? Och grejen är ju det, va? Själva poängen, va? Det är ju det här, va? Här har vi någonting som har med x, ja. Här har vi någonting som har med tiden, ja. Och är det så att energin är bevarad över tid, då? Om vi tittar på sådana, alltså tillstånd, alltså statiska energitillstånd, och det är ju oftast intressant, då. Det är de här olika stabila energinivåerna för en atom och så vidare, va? Ja, stabilt, det betyder ju att det är så att säga bevarat över tid, va? Så därför är det ju intressant då, om man då kan så att säga förenkla Schrödingers ekvation till det vi då kallar det tidsoberoende Schrödingers ekvation, och som då alltså inte tar hänsyn till tidsberoendet då, för att vi tittar på ett fenomen som inte beror på tid. Och det är ju det här, va? H-streck 2m, va? Gånger då
andra derivaten, det är fortfarande bara en dimension, va? Andra derivaten är x-led, va? Av vågfunktionen, va? Och då tillkommer ju det här med potentialen, va? Gånger vågfunktionen, och potentialen på något sätt beror på x, va? Och det här ska ju då vara lika med energin, va? Gånger vågfunktionen, va? Så det är en tidsoberoende Schrödingers ekvation, va? Och är det så att säga en fri partikel, va? Ja, då, fri betyder ju att det finns ju inga potentialer, då, va? Så för en fri partikel så är ju lika med noll, då, va? Så här står det ju att för en fri partikel är energin h streck kvadrat gånger k kvadrat delat på 2m, va? Så om vi sätter in det här, då. Ja, då står det ju h streck k kvadrat delat på 2m, då, gånger vågfunktionen, va? Så e är ju det, då. Och u är ju 0, va? Och andra derivaterna är ju det här uttrycket. Så först står det ju så här, då. Så då står det h streck kvadrat 2m gånger andra derivatorn, då, i k kvadrat gånger fi av x, då, va? Ja, och då ser vi att här står det h-streck kvadrat 2m minus, då, men det är ju i kvadrat där, då. Och så k kvadrat, och så det är ju, ja, alltså stämmer ju uttrycket. Alltså det, så uppenbarligen är ju det här en lösning för en fri partikel. Det är ju en lösning till Schrödingers ekvation, då. Och man kan ju också dela upp, då, den här vågfunktionen, och vågfunktionen fi av x, xt, va? Brukar man ju göra så här, gånger e upphöjt i a minus i omega t, va? Det är ju precis samma som står där uppe, va? Så det här är ju x-delen, då, som den beror på, då, va? Gånger det där, då, va? Men om det nu är så att säga, om vi har energitillstånd, då, som är stabila, va? Ja, då vill vi ju uttrycka omega, då. Så vi har ju energin h-omega, va? Då kan vi ju uttrycka det här som fi av x gånger e minus i e h-t, va? Det är energin, då. Men det är en konstant, då. Nu ser det ut så där, då. Så det här är ju det, så att säga, på något sätt var kronan, då, i föregående kapitel, då. Ja, så då vill man ju ta det här ett steg längre, då. Det här är ju en dimension, då. Så om du ska göra det här i tre dimensioner, då, x, y, z, då. Så i tre dimensioner, x, y, z, va? Ja, det första man kan ju tänka sig, då, är ju att, vad ska man säga här, då? Observation, rörelse, mängd i tre dimensioner, då. Så om vi så att säga hade p lika med h-k, va? Då måste ju det bli, då, någon form av px, då. H gånger kx, då. Och py lika med h gånger ky. Pz lika med h gånger kz. Eftersom vi tänker oss att vi diskuterar fortfarande fri partikel, och den kan ju röra sig x, y och z-led h helt oberoende av varandra. Va? Det är inte så att x-led påverkar y-led på något sätt. I så fall så har vi någon sorts begränsning. Så är det helt fri rörelse i alla dimensioner, ja, då har den ju en rörelsemängd x-led, en rörelsemängd y-led och en rörelsemängd z-led. Då. Och då är det ju olika, så att säga, vågtal, då. Kx, ky och kz.
Men det gör ju då att vi kan ju då teckna rörelseenergin då, va? Helt analogt med det vi hade tidigare, va? Det här var p kvadrat över 2m. Så då får vi ju px kvadrat över 2m då. Och så då har ju inte så att säga rörelseenergi. Energi är ju ingen vektor, va? Utan det är ju, det är en skalär, va? Det är bara någonting som man har eller inte har, så att säga. Så det betyder ju på samma sätt att vi får ju en summa då, av de här kvadraterna då. Så summan av px kvadrat 2m plus py kvadrat 2m och pz. Ja, var inte så snyggt z. Pz över 2m. Och det är ju, de är ju helt oberoende av varandra, de här termerna. Som säger, inget konstigt med det heller. Då. Men det, är så, det är som det här skvallrar lite grann är ju liksom att ja, om vi går från en dimension till tre dimensioner så har vi, här får vi så att säga tre oberoende, vad ska man säga, ekvationer då. Ja, och energin så att säga beror ju på de här tre oberoende termerna då. Så ett första antagande är ju liksom att man kan tänka sig att ja, men hur ser då den här bättre Schrödingers ekvation ut då? Så om vi då tar hela då, den tidsberoende Schrödingers ekvation då. Så om vi då tar här, så den fullständiga då. Minus h-streck över 2m. Och då ska det vara den här andra derivatan av läget då, på vågfunktionen. Då. Men om det är x, y, z va? Då får vi någon sån här grej då. Plus andra derivatan av y plus andra derivatan av vågfunktionen i z, va? Och så plus då någon form av potential då, som beror på x, y, z då, gånger vågfunktionen då. Jag skriver inte ut att vågfunktionen beror på x, y, z då, så det är underförstått att nu då så har vi någon som x, y, z och t, va? Det beror ju så att säga på alla tre dimensioner av tid, va? Och det här ska ju då vara lika med energin då. Nej, inte energin, nu har vi en tidsberoende. IH gånger andra derivatan av vågfunktionen avseende på tiden då. Och det här då, ska man ju lösa den här då så att säga, va? Ja, det betyder att vi ska hitta på det. Vi ska gissa en vågfunktion. Och så ska vi ta så att säga andra derivatan i avseende på x. Plus andra derivatan med avseende på y. Plus andra derivatan med avseende på z. Då. Och det här så ska ju så att säga summera upp då till att bli då till att bli första derivatan av tiden. Det här är ju, det är ju extremt, extremt komplext. Då, va? Men då i och med att det ser ut så här, va? Det är ju inte ett x, y, z problem, va? Utan det är någonting som är x-led och någonting som är y-led och någonting som är z-led. Så det här är ju lite det är oberoende av varandra. Så det om man så att säga kan skriva om sin vågfunktion, så om vi kan skriva om det här då. Till att vara någonting som är liksom i stil med detta då, va? Någonting med x, någonting med y gånger någonting med z, va? Alltså kan vi representera vår avancerade vågfunktion i tre dimensioner med så att säga produkten av vågfunktionen i ena dimensionen gånger andra dimensionen gånger tredje dimensionen, va? Och det visar sig att det går att göra det, va? Och om man då gör det, då blir det ju så himlans mycket enklare, va? För ansätter vi det här då i tidsberoende Schrödingers ekvation då. Då stoppar in det där då. Det står i minus h
streck över 2m. Så gånger då. Och då ska vi ta andra derivatan då av x då. Om det så att säga fi är detta va, då är det ju andra derivatan av den då va. Och så gånger de där då, för de här beror inte på x va. Så då får vi någon form av y gånger vågfunktionen för z gånger andra derivatan då av den där x då. Så. Och så blir det nästa term då va. Och så det här itererar ju på då va. Så då kommer vi få ställa x och z då, gånger andra derivatan av den där y då. Plus, alltså på samma sätt då, x gånger y gånger andra derivatan av z. Så va. Det här ska jag vara lika med energin då, gånger fi av x gånger fi av y gånger fi av z då. Om vi så att säga har skippat att det var något tidsberoende då. Så om vi ansätter det här och stoppar in det, då kommer det se ut på det här viset då. Så då det som står här då, här är det ju någonting då. Ja, den här andra derivatan på x, andra derivatan på y, andra derivatan på z. Och så har vi någonting här då, x, någonting y och någonting z va. Så det här, hela den här ekvationen, den kan vi nu dela upp då i tre stycken då separata ekvationer då, på grund av den här ansättningen. Och det är det som är förenklingen då. I och med att vi gör det. Alltså, detta ger en förenkling där vi får tre stycken ekvationer istället för en ekvation. Få in det, tänkte jag säga. Minus h-streck kvadrat 2m gånger andra derivatan av fi av x dx2 ska vara lika med e i x-led då. Fi av x då. Och sen kommer vi få på samma sätt då. I k i EKX plus EKY plus EKZ. Och det kommer ju bli det här då. EKX och EKY och EKZ. Så då får vi det där va. Och det här är ju, då är vi tillbaka i det gamla caset va. Det här är ju en dimension och det här är ju en dimension. Så det är tre stycken endimensionsproblem istället. Och endimensionsproblemet, det löste vi ju så att säga förra gången då, va? För partikellådan. Va? Så. Jag ska lägga alla papperna tänkte jag.
Alltså lösning för partikel i låda i en dimension blir, om vi då säger x-led, om vi tar den dimensionen då, ja då måste ju vågfunktionen vara någon konstant, va, gånger sinus. Och det var ju det här som var själva grejen. Det blir som sån här stående våg idé då, va. Att vi får någon sorts kvantiserat heltal här då, va? Gånger x då, va. Där en x är lika med 1, 2, 3 och så vidare, va. Och Lx är lådans bredd i x-led då. Så ja, nu har vi någon sorts vad ska jag säga, x, y och z där va. Lx, sådär var Lx, Ly, Z. Lite svårt att tänka sig att hur visualiserar man en tredimensionell partikellåda? Va? Ja, men i det endimensionella fallet då ritar vi ju som att det finns så att säga vi ritar energi på y-axeln då. Och så ritar vi position och x-led här. Och så säger vi så att säga att det finns en brunn och ett hål. Och man måste säga ha, det behövs oändligt hög energi för att komma över kanten. För kanten är oändligt hög, så säger vi energi. Då har vi en partikel i låda, va, i en dimension. I två dimensioner kan vi också, det blir som, ja det blir ett fysiskt hål, va, en fyrkantigt hål. Det är y fortfarande energi, va. Men nu har vi tre dimensioner, alltså, då är det ju partikeln så att säga är ju instängd i tre dimensioner. Då, så det är ju, går ju inte att rita vi behöver ju en fjärde dimension för att rita energi. Då. Så, men på något sätt så är det, kan man ju tänka sig att den är ju visuellt och instängd fysiskt då, i en kub. Ja, med längd, bredd och höjd, Lx, Ly, Lz. Och det är helt analogt med endimensionella fallet. Va? Så här blir det ju för x-led. Och då blir det, då är det bara skarva på. Va? Y-led, y av y, ay gånger sinus, ny över ly, a gånger pi gånger y. Och så z då. Sinus. En z gånger pi över lz gånger z. Det är ju samma sak. X, y och z. Va? Ja, det som är, och då kan vi så säga, vi sa ju att x, y, z vågfunktionen var ju produkten av de där andra, va? Att man kan riskera så. Så det betyder ju att här har vi x, fi av y, fi av z. Va? Så det är alltså produkten av de där två. Då. Eller tre menar jag. Så det är den gånger en gånger den. Då, va? A, x gånger a, y gånger a, z. Va? Det här kan vi ju kalla för a om vi vill. Gånger sinus då. För den första då. N, x gånger pi, l, x, x. Gånger sinus n y gånger pi l y gånger y. Så gånger nästa sinus n z l z pi gånger z. Så ser alltså vågfunktionen ut i tre dimensioner då för partikellåda då. Ja, om man då ritar det där då,
kommer vi ihåg att vi kunde ju göra de här energidiagrammen då. Man ritade. Här är energin då, va? Då hade vi för en dimension så fanns det någon sorts grundnivå då, där en var lika med ett, vad kommer du ihåg, för endimensionella fallet det var. Och då hade vi att EK var ju n kvadrat gånger pi kvadrat gånger h streck kvadrat 2mk kvadrat. Nej, en var liksom 1, 2, 3, 4, va? Men nu då? Nu får vi istället då EKX lika med NX kvadrat pi kvadrat åsträck kvadrat 2MKX kvadrat, va? Det är helt ekvivalent, va? Fast vi sätter ett index då, X. Och så på samma sätt så får vi ju då EKY och EKZ då, va? Så, och så har jag kommit in utanför bild. Så om den totala energin då är EKX plus EKY plus EKZ då, va? Så ser vi att vi får ju tre stycken kvanttal. NX, NY och NZ, va? Så om det lägsta energitillståndet som vi kan få i tre dimensioner, det betyder ju att vi kommer ju ha någonting som är 1,1,1, va? Det här är alltså nx, ny, nz, va? Istället för n lika med 1, va? Så får ju den någon sorts energinivå, då. Och det är det här som blir lite skoj då, för att i det endimensionella fallet då, om en då är ju teltal, nästa är då 4 då, så den hamnar ju 4 gånger högre upp då på något sätt då. Nu har ju inte jag någon skala här då, men om vi säger det här, är det ju 4 gånger högre upp då. Och så nästan då skulle ju bli en lika med 3 då, det är ju den 9 gånger högre upp, så det är vi ännu högre upp här då. En lika med 2, en lika med 3. Men nu ser vi att för nästa energitillstånd då, en lika med 2, det kommer ju inte bara vara att det är ett, alltså vi har inte bara ett kvanttal längre, vi har ju tre kvanttal nu. Så det betyder ju att så fort någon av de här går upp då har vi alltså kombinationer då. 1,1,2, va? Det är ett tillstånd, va? Att kvanttalet så att säga z, n, z är 2 och de andra två är 1. Men vi kan ju lika gärna tänka oss någon variant som 1, 2, 1, va? Eller jag får ju knappt plats med någonting här. Eller om vi så säger att det är 2an först då. 2, 1, 1 då. Och då ser vi att om avståndet i de här dimensionerna LX, LY och LZ, om det är samma avstånd så att den är helt kubisk, ja, då kommer ju så att säga också alla k här, kx, ky och kz blir bara k, va? Alla l här blir bara l, va? Så om vi har det, då kommer ju inte det spela, då kommer ju det här ha, det har ju samma energi, va? Det spelar ingen roll så att säga om vi sätter in ett där eller, och två där, eller två där och ett där. Eftersom L är samma sak, så det står ju samma sak överallt. Då, va? Så då kommer ju den där ha samma energi som den där och ha samma energi som den där. Men om det nu är så att LX och LY och LZ har faktiskt olika fysiska mått. Och de har olika långa, så det är inte en kub längre. Vi tänker oss någon sorts rektangulär form. Då. Om det stämmer, då kommer ju de här delas upp då i olika nivåer då. Så om man då ska på något sätt
Säg att det blåa pennan motsvarar det här tredimensionella fallet. Då, va? Då har vi någonting då som är fortfarande bara ett tillstånd. Jag hittar den lite längre. Syns det. Det finns ju bara en kombination där. Då. Men här, om LX och LY och LZ är olika stora då. Ja, då kommer vi ju få så att säga att den är en energi, den energi och den har en energi. Va? Så då kommer vi få liksom en massa varianter här. Va? Så då får vi tre olika tillstånd där som är ungefär, ja, hur långt ifrån de här kommer från varandra. Det beror ju så att säga hur mycket LX och LY och LZ, de här avstånden så att säga i förhållande till varandra skiljer sig då. Är de ungefär lika stora, ja, då kommer ju de här nivåerna hamna ungefär ganska lika och så där, vara nära varandra. Men om de skiljer sig väsentligt mycket åt, då kommer det bli stora skillnader. Då. Och ett sånt här typiskt case i verkligheten, när man kan se det här, då, det är om du tittar på nanoteknik. Då. Och där är bollar man mycket med såna här effekter. Alltså om du säger det, till exempel om du tar det här nya materialet, säg grafen. Grafen är ju så att säga ett kolatomslager. Då. Det är ju som grafit, då. Det är ju såna här hexagonstrukturer då, som ligger i en smörgås här, lager på lager, lager. Om man bara tar ett enda sånt lager, då kallar man det för grafen. Va? Om vi då ser grafen, om vi säger att vi ska modellera grafen som partikel eller låda, va? Vart kan elektronen vara då kring de här kolatomerna i grafen? Ja, då ser vi att det finns ju så att säga i XY-planet så att säga, för grafenflaket. Där är det ju så att säga liksom jättestort, va? Det är ju den här makroskopiska storleken på grafenlagret och hur fysiskt, hur långt det är, va? I centimeter. Va? Men i tjocklek är det ju bara ett enda atomlager. Va? Så det betyder ju att en dimension är ju väldigt, väldigt liten. Va? Medan x och y är ju liksom obegränsad. Va? Och då får vi precis detta. Va? Att säg då LZ då, ett avstånd som är helt väsensskilt då, så att säga. Mycket, mycket, mycket mindre än i de andra två dimensionerna. Och då så att säga får bete sig det här materialet då helt annorlunda än vad det skulle göra då i bulk då. Så att säga de här tre dimensionerna är lika stora då. Så inom den här nanoteknikvärlden då, så är det här är liksom ett sånt typexempel då, där man får då så effekter av detta då. Så då kommer materialet på grund av det här och börja bete sig helt annorlunda då, än vad det gör i bulk då, så att säga. Kvantisering av energin. Ja, ja vad var nästa? Ja, men vi kan ta det här då. Vi har ju också det här begreppet, va? Vågfunktionen är kvadrat. Va? Det har vi ju sagt, det är ju den här sannolikhetsfördelningen av vart man så att säga kan hitta partikeln. Va? Så om det här då så att säga x, y, z då, va, nu mer då, va? Då ska vi ju ha kvadrat på det då. Så här såg det ju ut då, om det bara berodde på x. Va? Det har ju löst den tidigare. Va? Men nu är det ju bara skarva på. Då, va? Sådär. Va? Och vi kan ju på samma sätt då säga att ja, vi måste ju ha en viss sannolikhet då. Om vi hittar vågfunktionen då. Förut så sa vi ju
längs x-axeln då, så en helt fri partikel då, så att säga, i minus och en lite plus oändligheten då. Men i en partikel i låda då, så är det ju så att säga att sannolikheten måste ju vara ett då, att hitta partikeln inom intervallet som lådans bredd där, alltså från x lika med 0 till x lika med L då. Men nu då har vi ju x i z va, så det här blir alltså en volym va. Nu mer då va. Så det här är alltså vågfunktionen i kvadrat gånger ett volymelement då. Det kommer ju då vara sannolikheten att hitta partikeln i det där volymelementet då. Så om vi då summerar och så säger det här då på hela vad ska man kalla, hur ska jag skriva det här då? X, y, z lika med 0 då till x, y, z lika med L då, om du förstår vad jag menar. Sen vi får ju integrera det här och hela den där kuben då. Och då ska ju det då bli 1 då, att hitta partikeln i lådan då. Så liksom hela så att säga startsträckan är, vi har gjort allt arbete i kapitel 40 va. Det vill säga faktiskt satt in vågfunktionen och liksom löste Schrödingers ekvation. Räkna ut då normaliseringskonstanten. Då, att det normaliseringskonstanten, ja, det kan vi skriva. Vi får ju häva om, vi sa ju att A blir AX gånger AY gånger AZ va. Och AX är ju 2 delat på LX va. Så det blir ju 2 på LX gånger 2 roten ur 2 över LY gånger roten ur 2 över LZ va. Och så vidare va. För hela den här volymen va. Ja precis, så det är ju helt analogt va? Så, och det är det här som är så bra ändå, att då kan man ju liksom, problemet blir ju så mycket enklare då. För det är ju, lösningen nu är ju bara 3 gånger endimensionella liksom problem istället för ett, liksom ett riktigt tredimensionellt problem då. Ska vi ta en bensträcka kanske, 50 minutes break. Jag tror vi gör det. Yes. Ska vi köra igång igen. Oj. Ja, vi kör på. Var var vi någonstans? Jo, sannolikhetsfördelning. Där, va? Ja precis, sannolikhetsfunktion då, och sannolikheten att vart man hittar den, det blir alltså kvadraten på vågfunktionen gånger dv då, det, inom det där lilla volymselementet då. Och om det är så att säga partikel i lådan, ska det normaliseras då över lådans tre dimensioner då. Kan lämna det där hem. Så poängen nu då är ju att är på något sätt att försöka få det här nya verktygen, kvantmekaniken då, att beskriva väteatomen då. Som så att säga, nu kommer vi från det andra hållet, det moderna hållet, att beskriva alltså Bohrs atommodell då. Och vi gör på samma sätt, och vi börjar med väteatomen då. Och vad ska man säga, väteatomen då? Väteatom är någon sorts kärna då. Och någon elektron då. Någon sorts radiär då. Vi tänker så, den åker omkring. Det är ju så vi visualiserar så att säga. Bohrs atommodell då är ju liksom planetbarn, elektronerna åker kring dem. Och om vi kommer ihåg från Bohrs atommodell, så fanns det en motsägelse där då.
som vi nämnde lite förbi farten. Och vi sa ju att om det här är en elektron som går en bana runt, det betyder ju det att det är laddningar som rör sig och ström är laddningar per sekund. Va? Om en ström går runt i en cirkel, va, då får vi ju det vi kallar för, ja, då, en ström ger ju upphov till ett magnetfält. Va? Och om strömmen så att säga går runt i en cirkel, då får vi det vi kallar för en magnetisk dipol. Va? En kompassnål helt enkelt. Va? Så den här grunkan är magnetisk då. Enligt Bohrs atommodell. Då. Men det visar ju sig att väte är inte magnetiskt. Så någonting är fel här. Va? Så där, att den här elektronen åker runt i banor. Här kollapsar så att säga Bohrs atommodell. Vi kan inte förklara det. Utan vi hade ju förväntat oss att det skulle vara att de skulle fungera som små kompassnålar. Då. Varje väteatom. Men det gör den inte. Då. Kolomslag va? Q1 gånger Q2 delat på radien i kvadrat va? Det är kraftverkan då. Kolomslag. Kraftverkan mellan två laddade partiklar va? Det är inget konstigt med det då. Men den beror ju så att säga på radien då. Vi kan ju också skriva potentiella energin då, som så att säga vi har då med hjälp, om vi har så att säga kolomkrafter då. Då kommer ju det också bero på radien då. 4 pi epsilon 0 gånger laddningen i kvadrat över R va. Potentiella energin då. Så tyder på, eller tyder, det är ju då radiellt beroende A, X, Y, Z va? Ja, men vår partikellåda är ju X, Y, Z. Vi gjorde ju om det till tre dimensioner va? Men det är ju fortfarande liksom kartesiska koordinater då. X, Y, Z då. Men här är ju faktiskt bero på radium. Alltså, det vore ju faktiskt smart då. Att egentligen göra om vår vågfunktion då. Inte som x, y, z utan någonting som alltså, är sfärisk symmetri då. Alltså sfäriska koordinater. Så det beror på radien då. Och två stycken vinklar då va. Istället då. Så. Någon sorts. Som vanligt är det ju omöjligt att rita någonting i. Tre dimensioner då, x, y, z va. Så nu sfäriska koordinater så tänker vi oss någon sorts radie då va. Och så har vi någon sorts vinkel då. Så här och så har vi någon sorts vinkel så där då. Så vi mäter ju två vinklar och så beskriver vi någon sorts radie ut då. Sfäriska koordinater. Men vi kan ju så att säga använda samma idé va. Om det nu så att säga vågfunktionen beror ju på de här sfäriska koordinaterna ställer i tre dimensioner då. Ja då vill vi ju på samma sätt då dela upp det då. Så att det är en produkt då av tre stycken vågfunktioner då som så att säga täcker varsitt område då. Någonting som har med radien att göra, någonting som har med ena vinkeln och någonting som har med den andra vinkeln att göra. Så insatt i Schrödinger då. Tidsoberoende ekvation då. Så om vi stoppar in där och i Schrödingers tidsoberoende ekvation. Eftersom vi är så att säga intresserade och inte av tidsberoende fenomen. Utan av de här så att säga stabila energitillstånden i väteatomen. Så om vi stoppar in med de koordinaterna då. Då kommer det se ut så här då. Och vi vill ju så att säga
Vi följer ju det här resonemanget. Alltså vi vill så att säga, hur ser de här tre ekvationerna ut? Inte i kartesiska x, y, z, utan i sfäriska koordinater. Då. Och då kommer det se ut så här då. 2m r kvadrat gånger derivatan av r utav r kvadrat fi av r det är plus h streck kvadrat gånger L gånger L plus 1 delat på 2 MR gånger R kvadrat plus U då av R, potentialen av R då. Allt det här ska ta gånger fi av R. Så gånger vår vågfunktion då. Som bara beror på R. Lika med energin då. Gånger vågfunktionen av R igen då. Vi kallar den där för 1 då. Så det är alltså den första då. Ekvationen då. I så att säga i radiell riktning då. Nu får vi nästa då. Det är det täta sinus för täta gånger derivatan av vågfunktionen med avseende på täta plus L gånger L plus 1 minus ML kvadrat sin kvadrat täta gånger vågfunktionen då av täta ska då vara lika med 0 då i det här andra fallet då. Och den sista ekvationen då för den sista vinkeln då får vi andra derivatan av den då. Plus ml kvadrat ska vara lika med 0 då. Det är den sista ekvationen. Så det, vi ser likheten då. Men det blir otroligt mycket mer komplext. Va? Det här uttrycket är horribelt. Va? Och sen tillkommer det lite saker också. Vi ser bland annat att här står det MR. Då. Det är den reducerade massan. Då, va? Reducerad massa. MR. MR då är ju om man säger M1 gånger M2 delat på M1 plus M2. Det här känner ni igen kanske från mekaniken. Då. Och L är ju, vi kommer komma tillbaka på L och M ML är då. Men det är ju alltså heltal då. Sådana här kvanttal då. Och då, ska, då är ju tanken att då kan man ju lösa det här. Men det ligger bortanför så att säga vår kurs. Så vi löser inte det utan vi tittar och gör så här lite konstaterande. Då, och sen tittar vi på effekten av det. Då. Vi konstaterar att vissa randvillkor då villkor måste uppfyllas. Och det är att om vi tittar på vågfunktionen i radiell riktning va. Ja, elektronen ska ju finnas någonstans kring vätatomen. Den kan inte finnas så att säga oändligt långt bort från. Om den skulle finnas oändligt långt bort, då är den ju inte längre bunden till vätatomen. Så det betyder ju att den här vågfunktionen måste ju gå mot noll då.
om R då så att säga går mot oändligheten. Va? Så det måste ju avta med R. Va? Sen har vi ju att de här två då, vågfunktionerna som beror på de här två vinklarna då, va? De måste vara skilt från oändligheten. Va? Och den ena av de här vågfunktionerna, den som beror på täta, då, måste vara periodisk. Va? Och att den är periodisk då, det är ju för att du ser att det står ju sin täta här. Va? Så det måste ju, så fort det är någonting med sinus eller till cosinus, då är det ju någonting som kan repeteras. Va? Sinus är ju samma sak då för varje gång så att säga 2pi kommer igen. Va? Därav det här tredje villkoret. Va? Då får vi några sorts utfall då. Va? Och det är att vågfunktionen som beror så att säga på det radiella avståndet då, är en exponentiell funktion då. Det måste ju på något sätt avta med R, va? Exponentiellt avtagande då. Och nej. Den bara. Måste vara ett polynom då. Av sin täta och cos täta funktioner då. Det vill säga att det går sin kvadrat och så här grejer då. Och den sista då är proportionell mot i upphöjt till i, och så det här heltalet ml då, gånger vinkeln då. Där ml då är någonting då som är minus 2, minus 1, 0, 1. Alltså plus 1 och plus 2 och så vidare. Va? Så vi bara konstaterar att det, på något sätt så finns det ju en lösning till det här. Då, va? Och på, med de här randvillkoren då, så måste lösningen se ut på ett speciellt sätt. Då. Och om man då så att säga skulle lösa det här då, då kommer vi kunna beskriva energin. Då. Energin kan beskrivas för väteatomen som, och då får vi det här då, minus 1 över 4 pi epsilon 0 kvadrat gånger mr då, den här reducerade massan då, elektronladdningen på 4, 2, n kvadrat gånger h streck kvadrat. Och räknar vi ut det där då, allt utom n då, då får vi det här minus 13,60 elektronvolt då, delat på n kvadrat då. Där n då är då lika med det här heltalet då. Och observera A0, va? På samma sätt som jag sagt tidigare. Va? Vågfunktionen finns ju inte om n är lika med 0. Va? Så det måste ju vara som lägst 1. Då, va? Och då får vi 1, 2, 3, 4, 5. Då. Och
vi kallar då N för huvudkvanttalet då. Så det har så att säga en benämning då, eller primer, huvudkvanttalet. Ja, och då har vi så att säga, vi har ju så att säga inte i den här kursen visat lösningen på det här. Men om man löser det här då kommer vi alltså få att energin blir kvantiserad och den kommer att bli kvantiserad på det här sättet. Och vi får det här uttrycket då. Och det blir så att säga samma sak. Så det stämmer ju med Bohrs atommodell va. Det stämmer med Bohrs atommodell, det måste du göra. Bohrs atommodell är ju så att säga experimentellt då, liksom empiriskt liksom framvaskad då. Och Rydberg som tittar på de här liksom spektrallinjerna och räknar ut hur linjerna förhåller sig till varandra då. Så nu har vi så att säga en kvantmekanisk modell som beskriver kvantiseringen av energin i vätatomen då. Som liksom en konsekvens av att vi nu vill se elektronen som inte den här partikeln som snurrar utan som den här vågfunktionen va. Så om vi har så att säga löser Schrödingers ekvation med sfäriska koordinater i som vi visar här då. Ja, då får vi den här kvantiseringen va. Och det är ju liksom ett paradigm då va. Så då är det ju de här grejerna då, va? Den här vågfunktionen för täta va? Och den andra vinkeln va? Det måste ju på något sätt ge någon sorts kvantisering liksom med rotation på något sätt. Det beror ju på vinkeln då, så att säga. Va? Och rotation, va? Om det är en partikel, om vi tänker sig fortfarande den här planetmodellen, partikeln som roterar runt. Rotation på något sätt, det ger ju det vi kallar för rörelsemängdsmoment, va? Rörelsemängdsmoment då. Så vad är rörelsemängdsmoment då? Vad är det då? Det är ju rörelsemängd va. P gånger R va. Så det är ju det här rotationsvarianten då, så att säga av den linjära rörelsemängden då, va. Så på något sätt de här två vågfunktionerna har ju då med rörelsemängdsmomentet att göra för den här partikeln när den snurrar runt. Så låt L vara rörelsemängdsmomentet. Och då får vi att L måste då vara på det här viset. Då. Och därav det här uttrycket som vi såg. Här, så att det står ju redan insatt där. Då. Så här står det alltså rörelsemängdsmomentet. Då. Och då får vi att L måste också vara kvantiserat. Då. Alltså lilla L. Då. Och det är 0, 1, 2, 3. Då. Upp till N minus 1. Va? Och det är intressant. Så L kan aldrig vara så här lika stort som N. Det beror på N. Va? Huvudkvantalet då. Så det måste vara ett steg mindre. Va? Och vi kallar L för barnkvanttalet. Då.
alltså den liksom barnan, va? Det är barnkvantalet, det som bestämmer hur barnan ser ut och så säger. Och vi kan så säga räkna ut det här nu då, kvantmekaniskt, som den här heltalet då, på det här sättet då, gånger och h-streck då, Plancks konstant. Och vad är då så att säga rörelsemängdsmoment då, va? Ja, om någonting snurrar runt så där, va, går en bana, va, då får vi ett rörelsemängdsmoment, va. Och jag tog med den här då, va, spinnen, va. Ja, den snurrar ju, va. Så det här har vi ett rörelsemängdsmoment, va. Och det är en vektor då, va. Och vi kan ju beskriva det då, som om den så att säga snurrar så här då, va, då är ju rörelsemängdsmomentet en vektor in i kameran då, riktad där då, va. Men vad det här säger är ju att rörelsemängdsmomentet är kvantiserat då, så att det säger ingenting mer om i vilken riktning. Så att nu pekar ju rörelsemängdsmomentet så att säga, om den snurrar på det så här, då pekar den in i kameran. Men den här grejen kan ju rotera i sig också, va? Eller hur? Om jag låter hela den här grejen snurra, då har vi en rörelsemängdsvektor som också snurrar. Och det är en viktig grej. Va? För att om rörelsemängdsmomentet roterar, då har inte det någon så att säga fix riktning. Va? Och då kan man ju tänka sig, beroende på hur det roterar, så kan man ju då titta på olika komponenter. Alltså om man skulle så att säga titta på rörelsemängdsmomentet i komponenterna i x, y och z. Då, va? Om då så att säga rörelsemängdsmomentet då, liksom snurrar på det här viset då, i xy-planet, va? Ja, då så att säga, då kommer ju medelvärdet av det så att säga helt ta ut varandra, va? Det har ju ingen så att säga permanent rörelsemängd i någon xyz-komponent. Men om rörelsemängden istället skulle så att säga liksom lite excentriskt rotera på det här sättet, alltså precisera runt på det här viset, med en viss vinkel, istället för att gå så att säga platt i planet. Ja, men då finns det ju så att säga en z-komponent hela tiden. Oavsett när den pekar olika liksom i x och y, så finns det ju alltid en komponent i z. Va? Och det som är så viktigt med det, då, det är att rörelsemängdsmomentet beskriver så att säga den här magnetiska dipolmomentet. Va? Det där är ju väldigt närbesläktat, då. Så finns det ett rörelsemängdsmoment, ett konkret netto rörelsemängdsmoment, då finns det ju också ett magnetiskt dipolmoment, eftersom det är en elektrisk laddning som snurrar. Va? Så därför, om vi då kan så att säga beskriva det magnetiska dipolmomentet, då, alltså z-komponenten, då, om den så att säga är skild från noll, då har vi ett magnetiskt dipolmoment. Så z-komponenterna av eld och rörelsemängdsmomentet. Och det kan man också så här beskriva på samma så här kvantmekaniskt resonemang då. Så komponenten då, z-komponenterna lz, kommer då vara det här ml då, gånger h-streck då. Och där ml då på samma sätt då också har regler som det måste följa. Så det kan vara 0 plus minus 1 plus minus 2 upp till plus minus 11. Och vi kallar ML för det magnetiska då, kvanttalet då, eftersom det har med magnetism att göra. Och vad är det, om vi då så ska rita det där på något sätt då, så
jag gör min x, y, z historia då. X, y, z va. Så då kan ju då så att säga rörelsemängdsmomentet då. Det är en vektor då, man har en viss riktning då. Och den pekar ju sådär och säger att den där är så att säga ritad då i xz-planet då. Men den kan ju då så att säga precisera runt så här då. Så den där visan den liksom roterar runt på det här sättet va. Om den så att säga gör just det som har ritat i den här figuren va, då kan vi ju faktiskt se att det finns ju då så att säga en komponent då, till L va? Här. LZ va? Som är konstant när den snurrar runt på det här viset. Medan om den så att säga hade legat i XY-planet, och om L hade legat här och preciserat runt då. Då ser vi att det blir ju ingen nettokomponent. Det blir ingen z-komponent då. Så det finns ju så att säga en poäng att se en distinktion mellan L och LZ. Och LZ är ju då viktigt. Finns det så att säga en nettokomponent LZ? Ja, då har vi ju så att säga ett magnetiskt dipolmoment då. Och då kan vi ju säga här då, vätatomen då. I grundtillstånd då. Har n lika med 1 va? Det är det som är definitionen av grundtillståndet. Om grundtillståndet n är lika med 1. Ja, det betyder ju att L. Att L måste vara lika med 0 va? För det måste vara ett steg mindre än n. Och ML får ju bara vara från 0 upp till plus minus L. Så det ger ju också att ML måste vara lika med 0. Va? Så alltså LZ är 0. Och väte är inte magnetiskt. Va? Så här skiljer sig då Bohrs atommodell mot kvantmekaniken. För kvantmekaniken förutsäger faktiskt då att väte kommer inte vara magnetiskt, att ha ett magnetiskt dipolmoment. Vilket Bohrs atommodell så att säga förutsäger. Så det här stämmer ju då med verkligheten då. Så här är ju första evidenset på liksom då styrkan i kvantmekaniken. Kanske kan få in det. Och nu finns ju sådana här liksom benämningar på de här olika grejerna, och alltså de här talen. Och så om det är liksom en då, lika med 1, 2, 3 och så vidare. Va? 4. Va? Det här brukar man ju då kalla för K-skalet. Va? K, L, M, N. Va? K-skal, L-skal, M och N-skal. Va? Så om man är liksom från kemihåll eller ja, kanske från jag får fysik då, de håller på med röntgenstrålning och såna här grejer, och då är det KLMN och sånt där känner man igen va? Och om L då, om det är så att säga de här talen då, 0, 1, 2, 3, 4, 5 då va? Det här kallar vi ju för S-orbital va? Och så har vi då P-orbitaler och D-orbitaler för 3 va? Och F och G va, SPD, FG 1, 2, 3, 4, 5 jaha FG, ja, det där var ju inte så snyggt, det var ju 0, 1, 2, 3, 4, 5 S P D F, G, H. Nu stämmer det. S-orbital och P-orbital. Och det pratar man ju liksom inom kemi då kanske då.
Så för väteatomen då. Om vi då skulle göra någon sorts tabell då, va? N, L och ML, va? Så om N är lika med 1, va? Det måste ju vara 1, va, som lägst, va? Ja, då kan L bara vara 0, va? Och ML måste vara 0. Va? Om N är lika med 2, då? Ja, då kan ju L vara 0 eller 1, va? Då finns det ju två varianter. Det kan ju vara upp till N minus 1, va? Och ML då, det kan ju vara så att säga upp till L då, plus minus då. Och 0 då. Så då ser vi att antalet kombinationer ökar ju snabbt så att säga när N stiger då. Och det här är ju då K-skalet då, va? Och det här är då L skalet då. Så ni kanske känner igen det där från kemin att man säger ja, men i K-skalet får det plats 2 elektroner och i L-skalet får det plats 6 elektroner och sådär, va. Det kommer ju från det här, va. Nu står det här att det bara får ju bara plats en elektron då i K-skalet, men den här bilden, det saknas ju ett kvantal här som är så att säga spinkvantalet. Det har vi inte kommit än. Men som sagt var då, så om vi återgår till den här sannolikhetsfunktionen då. Att det där, va? Det där är ju sannolikheten att hitta den inom det där volymelementet det vi är, va? Om vi då skriver om det då, nu med våra sfäriska koordinater då, så kan man ju skriva det så här då. Så vi säger att vi säger allmänt en volym dv då, så kan vi ju säga, ja, hur stor är sannolikheten att hitta partikeln inom ett radieintervall då, så att säga då. Det kan vi ju säga då, va. Och det är ju intressant då, så att säga. För då kan vi ju se hur de här så att säga olika kvantalen förändrar vågfunktionen och förändrar sannolikhetsfördelningen då, va. Och det har vi ju så att säga bilder på i boken då. Här är ju det ritat då. Så här kan vi ju se då för olika olika S då, va. Så ser vi att vi får olika form då på kvadraten på vågfunktionen då. Precis som det här vi pratade om, de här olika energinivåerna i partikel i lådan, va? Att vi fick den där liksom stående vågutseendet då, så att vid vissa energinivåer så var det större sannolikhet att hitta partikeln i mitten av lådan och i andra i liksom ytterkanterna av lådan då. Nu får vi samma resonemang då, va? Här man ritar en sorts färgintensiteten där motsvarar kurvans intensitet. Så beroende på tillstånd då, så kan vi hitta partikeln då i olika regioner då, mer eller mindre sannolikt då. Så i allra enklaste fallet så ser det ut som en diffus liksom solid sfär, va. Medan det blir mer och mer så här liksom skal här vid högre S då. Och man kan ju så att säga, om man ändrar så att säga med, här har vi för L lika med 0 då, om L är lika med 1, va, ja, det ändras ju utseendet, va, så med L 2 och 3 och så vidare, va. Och det blir ännu mer komplext om man tittar med ännu större så att säga kvantal. Då ser man att det, från det här enkla då, så blir det liksom helt plötsligt lokaliserat inte bara
i någon sorts radiellt led, va? Utan det börjar få någon form av, vad ska man säga, geometrier, va? I olika regioner där vi kan tänka oss hitta partikeln, va? Eller ja, hitta elektronen, va? Jag tror vi tar en ny sida. Ser man effekten då? Det är nästa begrepp då. Ser man effekten, är alltså, ser man då, gubben, ser man, det här är alltså i slutet av 1900-talet. Det han gjorde var att han tar ett, så att säga, titta på de här spektrallinjerna då, av utsänt ljus från en gas då, som man värmer upp då. Det är ju det, diskreta linjer då. Om man då så att säga placerar den här gasen i ett starkt magnetfält, då får man en uppdelning. Man ser fler linjer här plötsligt än vad det var innan då. Och bara från det experimentet så kan man ju se, göra två stycken observationer då. Den första observationen då, den första observationen man kan göra då, det är att, ja, i och med att den delar upp sig i de här spektrallinjerna då, om vi säger att linjen så skulle så att säga bli bredare och suddigare, om vi skulle säga att så var fallet då, det betyder ju så att säga att energinivån för det där tillståndet också breddas. Men nu ser man inte bara att den blir liksom bredare och suddigare, utan man ser att det blir flera separata linjer. Det var en linje från början och sen helt plötsligt blir två linjer, eller kanske fler linjer. Ja, det blir tre linjer. En linje blir tre linjer. Så det tillkommer två nya linjer. Men i och med att det blir fler linjer, alltså diskreta linjer, det är ju direkt liksom, aha! Det är alltså, det tillkommer alltså kvantiserade energitillstånd, va? Som är så att säga lite högre och lite lägre energi än vad så att säga den där huvudlinjen har, va? Och det här såg ju Zeeman då, och det är ju liksom experimentellt, va? Så då ska vi se, vi har ju redan liksom ganska många byggstenar då, va? För här har vi ju så att säga rörelsemängdsmomentet då, som är konstant i Z-led, va? Det här kan ju då så att säga agera som en magnetisk dipol, va? Och om det finns då en magnetisk dipol då, så att säga, då kommer ju materialet reagera på magnetfält då. Och då kan ju det påverka energitillstånden, och det är det som är tanken då. Så en magnetisk dipol då, va? Dipolmomentet då, va? Det är ju strömmen gånger arean då, va? Så tänk just någon sorts ström då, som går i en loop då med arean a då, va? Då har vi ju så att säga ett magnetiskt dipolmoment då. Om man då så att säga sätter på ett magnetfält här då. Säg att magnetfältet går så här då, åt höger, va. Man kan ju se en magnetisk dipolmoment, den där som pilen, det är precis som en kompassnål, va. Och stoppar man in den i ett magnetfält, vad händer då? Jo, då kommer ju den vrida in sig då, med fältlinjerna, precis som en kompassnål. Så den hela den där grejen kommer ju liksom snurra till sig så att dipolmomentet kommer peka i den där riktningen, va? Om fältet går sådär, va? Så det betyder ju att den här situationen kommer ju skapa ett vridmoment då, för att vrida den där dipolen då. Så vridmomentet på en dipol då, i magnetfält B då, va? Med fältstyrkan B, va?
Det är vridmomentet, det är ju då magnetiska dipolmomentet, det är kryssprodukten mellan de där två då, va? Nu ser vi när den då så att säga bär pekar i B:s riktning, va? Det är ju blir kryssprodukten 0, va? Då uppstår ju, upphör ju vridmomentet, va? Verkar ju sönt, va? Och vi kan ju då beskriva den potentiella energin då. Blir då U då, minus dipolmomentet då, och skalärprodukt B-fältet då. Så om så att säga kompassnålen pekar mot fältet då, då är ju potentiella energin väldigt hög då, eftersom den kommer ju så att säga viljas vridas med fältet. Då pekar den helt med fältet, då är den potentiella energin som lägst då. Så om vi då tar det här med elektronen då, va? Så en elektron då i bana med radien R då och hastighet V, va? Satellitmodellen då, va? Så här då, va? Elektronen där då gör en bana då, radien R, va? Då fås då periodtid t, va, som omkretsen på banan, va, delat på hastigheten elektronen har, va, alternativt då frekvensen då f då, va, det är ju, blir ju tvärtom, va, eftersom det är 1 över periodtiden då, va, 2 pi r, va, periodiciteten som den åker, hur många varv per sekund den hinner, va. Ström är laddning per sekund, va? Det är definitionen på ström, va? Hur många laddningar per sekund som passerar en tvärsnittsyta, va? Det kallar vi för ström då, mäts i ampere, va? Laddning per sekund, va? Så det betyder ju, om elektronen åker här då, då betyder ju laddningar per sekund, hur många elektroner per sekund, va? Det är samma sak som frekvens gånger elementarladdning, va? Det är ju hur stor laddning per sekund som passerar i strömmen då, va? Så strömmen i då måste ju då vara V2πr, alltså frekvensen då, gånger elementarladdning. Så om arean då, A är ju PR kvadrat, va? Då kan vi ju räkna ut då dipolmomentet då. Det är ju då det här då. VE 2PR gånger pi r kvadrat då. V e r delat på 2, va. Rörelse mängds momentet då för elektronen. MV gånger R, va? I rörelsemängdsmomentet. Mina V och R ser väldigt lika ut. Det är vanligt från mekaniken, va? Rörelsemängdsmomentet är ju rörelsemängden gånger den där cirkelradien, va? Så här ser vi att vi kan beskriva dipolmomentet som funktion av L, va? Så att my då blir L gånger E delat på 2M, då, massan för elektronen. Och L är ju N gånger H-sträck då. Om
n är lika med 1 fås att my b lika med h streck e 2n då. Så om vi tänker oss här då att det här fram hit va, så är det ju, det är bara mekanik där, va, rörelsemängdsmomentet där, va. Men om det så att säga är kvantiserat då, ja, nu på samma sätt som jag sagt med allting annat, va, vi har ju h-streck k och så här, va. Ja, nu har vi l n gånger h-streck, va. Ja, om då n är lika med 1, va, alltså lägsta tillståndet då, ja, då får vi ju, står det 1 och står det h, eller lika med h, så då står det h gånger e delat på 2m, va. Och det här kallas ju för Bohr-magnetonen, va. Alltså det är en väldigt, väldigt liten energi då, per tesla då, va. Magnetonen. Så. Nu har vi på något sätt räknat ut då, hur stort är det magnetiska dipolmomentet då för en elektron då, som går en bana runt atomkärnan då, va? Och det momentet då är ju då som lägst det här då, Bohr-magnetonen då. Ska jag skriva det då? Potentialen då för magnetiska dipol momentet. Det var ju U. Vad skrev jag där någonstans? Minus dipol momentet då. Skalärprodukt B, va? Så om vi tar dipol moment gånger magnetfältet, va? Då får vi den här potentialen, va? Beroende på vilken, så säga, den är olika stor, beroende på vilken riktning det pekar. Va? Så enligt kvantmekanik då, är det my z som är magnetiskt dipolmoment, va? Eller hur, va? Ja, så vi sa vi förut, va? Att my z är ju så att säga den där komponenten projicerat då, som är permanent då. För de här speciella rörelsemängdsmomenten som preciserar på ett sånt sätt då. Att den är så att säga skild från noll då. Och vi har ju ett uttryck för my z då, va. Vi sa ju att my z var ju det här ml då. Var skrev jag det någonstans? Det var jättelänge sedan. ML. ML gånger h-streck, va. Och ML är 0. Plus minus 1, plus minus 2, upp till då, plus minus 11.
så då kan man ju skriva om då 2 då. Som i Z då. Så 2 blir nu att mi z är lika med minus e delat på 2m gånger lz. Och då har vi tecken hänsyn till negativ elektron då. Därför minus där. Och mi z minus e 2m gånger lz då. Det är minus e på 2m gånger ml då. H-sträck va? Minus ML gånger E H-sträck 2M. Så insättning av Bohr magneton då. Ny B lika med H-E2M. Så om vi så att säga sätter in på my B som vi räknade ut förut, Bohr-magneton i H-E på 2M, då ser vi att vi kan stoppa in det där och skriva om det uttrycket. Det ger att my Z är lika med minus ML gånger Bohr-magnetonen. Och när potentialen då my z gånger b. Då blir då m l gånger my b gånger b. Så vad betyder det här då då? Jo, detta betyder att energiuppsplittning då av vad ska man säga energitillståndet då om ett magnetfält B är lika med en Tesla då, säg att det var en Tesla då, fås att U som då blir ML gånger my B då gånger 1 en Tesla då va. Ungefär lika med då my B då lika med 5,79 gånger 10 på ut i minus 5 elektronvolt då. Så det, en Tesla är ganska starkt magnetfält. Va? Har vi en Tesla då? Ja, då kommer vi så att säga få en potentiell energi då, som är 5,79 10 på ut i minus 5 elektronvolt då. Om ML så att säga är lika med 1 då va? I vårt exempel. Plus eller minus. Va? Och det är det som är den här energiuppdelningen. Va? Så om vi ser då en spektrallinje. Om vi då lägger på en magnetfält på en Tesla. Ja, då kommer vi få en våglängd då som skiftar. Alltså den fotonenergin som kommer ut. Då, skiftar upp och skiftar ner. 5,79 gånger 10 upp till minus 5 elektronvolt. Så de linjerna kommer ju ligga väldigt, väldigt, väldigt nära varandra. Så det krävs en väldigt bra spektrometer för att se det. Det är konstigt att se man lyckades med det här på 1900-talets eller 1800-talets slut. Va?
Så vi skulle som avslutning räkna ut det där då. Kom ihåg det med Balmer-serien när jag vet atomen va. Det är ju en elektron hoppar ned till n lika med 2 va. När den hoppar ner, det är det som är de här synliga färgerna va. Så om vi då tänker sig att den hoppar då från E3 då till E2 då va. Och E2 är då minus 13,60 elektronvolt delat på 2 kvadrat va. Kvantal 2. Det är minus 3,40 elektronvolt. Och E3 är då minus 13,60 elektronvolt delat på 3 kvadrat. Det kan vara minus 1,51 elektronvolt va. Så förändring i energier då från E3 till E2 då kommer då bli 1,9 elektronvolt då. Alltså minus 1,51, minus minus blir plus 3,4 elektron. Det är alltså 1,9, ja 1,90 elektronvolt då. Så det här ger ju våglängd på det här ljuset då, när, som sänds ut då, när elektronen hoppar ner. Då, va? Nu säger det lambda 0 då. HC delat på E va? Det är det här från kvanthypotesen. Energin är lika med vad heter det, H gånger F va? Men vi byter ju ut och så här C är lika med lambda gånger F va? Så kan vi få ut våglängden va? Så då får vi ut att den där, vad man kallar den för lambda 0 då. 4,135 gånger 10 upphöjt till minus 15 elektronvoltsekunder. Det är Plancks konstant i elektronvolt. Va? Gånger ljusfarten. Då, va? 10 upphöjt till 8 meter per sekund. Delat på 1,9 elektronvolt. Va? Det här är ju då 652,895 nanometer. Då, va? Jag har avrundat det va. Det är ju typiskt rött ljus va. Även Balmer-serien är ju, synligt ljus va. Så det här är den lägsta energin i Balmer-serien. Men om vi då tänker oss att vi har den här uppsplittningen då. Med magnetfält. B lika med en Tesla då, va. Får oss att E2 då kommer ju bli någon form av E2 plus det här potentiella energin för den här magnetiska dipolmomentet då. Så då har vi ju minus 3,40 elektronvolt då. Och så plus säger vi då 5,79 gånger 10 upp till minus 5 elektronvolt då. Om vi säger att det är liksom någon index då. När så att säga dipolmomentet är vänt i sån riktning att det så att säga sänker energin då. Sen kan vi ju på samma sätt tänka oss att dipolmomentet går åt andra hållet då. Minus U då. Minus 3,40 elektronvolt. Minus 5,79 10 på det minus 5 elektronvolt. Så maximalt energihopp då för elektronen då. Det blir då när den hoppar då från E3 då ner till då E2 minus. Så då är det maximalt så att säga energiskillnad mellan de här två då. Vad blir det då? Så den energiskillnad, man kallar den energiskillnad minus, är då lika med 1,90005790
elektronvolt, va? Eftersom det är så himla en liten siffra, från det där 1,9. Va? Så det ökar då här borta då i femte decimalen. Då, va? Så om vi då räknar ut den våglängden då, HC E minus då, 4,135 minus 15 elektronvolt elektronvoltsekund gånger 3,008 meter per sekund. 1,900579 elektronvolt. Då får vi 652,872 nanometer. Så det är alltså i andra decimalen ser vi då den här våglängdsskiftet då. Så om vi tittar på spektrat då från väteatomen då, och så sätter vi in väteatomen i ett magnetfält på en tesla, då kommer vi då se när, om vi exciterar atomen då genom att bombardera den med elektroner, va? Precis som vi sett tidigare det här med man kan driva det, ha vätgas vid ett lågt tryck, ett sånt där elektronrör, och så kör vi en ström igenom det, så det blir exciterat. Då kommer det att börja lysa efter ett tag med energin rätt. Och det där att det lyser, det är att elektronerna i atomen då faller ner till de här lägre orbitalerna. Då, va? Och då, när den gör det, sänder den då ut fotoner då, med de här våglängderna. Och då ser vi de här spektrallinjerna, de diskreta linjerna. Och då, i Balmer-serien kommer vi se då en röd linje då, i 652,895 nanometer då. Men om vi lägger på, så att säga, jag kan ju rita det här på något sätt då. Så här har vi någon sorts våglängd då. Ja, och så har vi 652,895 nanometer. Då ser vi ju då en röd spektrallinje, va? Men med magnetfältet på då kommer vi då få två linjer så här på varsin sida då. Och våglängden på den här då kommer ju då vara 52,872 nanometer. Så vi ser den där uppsplittningen då. Men det är i alla fall slut för idag. Det är det sista jag tänkte tala om. Så vi kör på det.